Vi står utanför KFUM:s lokaler på Botaniaplan i Malmö. Pratar med kommunalrådet för Sverigedemokraterna Magnus Olsson. Magnus, vad har hänt här inne med er valvaka? Ja, just nu så är det en liten diskussion mellan oss och de som hyr ut lokalen till oss. Man menar på att vi har inte varit ärliga med vårt uppsåt när vi har hyrt lokalen. Vad har ni sagt egentligen om vad ni ska göra? Jag har ju själv inte varit involverad i de här förhandlingarna med uthyraren, så för mig är det ju väldigt svårt att kommentera det överhuvudtaget. För jag är inte, som sagt, var själv involverad i de här förhandlingarna. Jag vet inte exakt vad som har skett. Vad händer nu där inne? Hur många personer har ni där på Balbo? Vi är väl i läget 70 personer och just nu så har vi stearinljus faktiskt och vi tittar på våra iPads. Så fick faktiskt precis resultatet här i Malmö när 77% av rösterna räknade. Landar vi på 13,7% i Malmö, så det är positivt mitt i allt detta. Vad säger det här om ni har hyrt lokalerna med falska förespeglingar? Vad betyder det, tycker du? Jag vill spekulera det i nuläget eftersom jag inte har alla uppgifter. Utan vi får återkomma med det i så fall när vi har allting klart för oss och det ser ut. Jag tycker det är dumt att spekulera i nuläget. Och att ni inte kan hålla er valvaka, vad säger det, tycker du? Det är ju självklart en jätteproblematik för oss. Och jag skulle också vilja säga att jag anser att det är ett demokratiproblem att Malmös, just nu i alla fall, tredje största parti inte kan hyra lokaler i Malmö. Vi står här med Rocco Kursar, folkpartistisk politiker i Malmö, men också med i KFUK och KFUM som äger lokalen där Sverigedemokraterna har valvaka. Berätta, vad är det som har hänt här inne ikväll? Jag fick ett telefonsamtal från mina kamrater i föreningen att Sverigedemokraterna har lurat in sig i fastigheten genom att säga att de ska hyra lokalen här uppe för dop och firmafest. Känner du till någonting som är aktiv här i föreningen som hyr ut, vem som har brutit strömmen? Vad jag har fått höra bara, det är att en medlem för föreningen har avbrutit strömmen och även nu senast satt på brandlarmet.